Jaha, de fyra sista farmarna kvar. Mm. Uppdragen den här veckan syftar till att vi ska stänga ner farmen. Och då är det så att det första uppdraget, det är att ni ska riva hönshuset. Därför att ni har ju inga höns. Nej. Av vissa anledningar. Jo. Sen tycker jag nog att ni kan göra färdigt fårhagen. Nästa uppdrag den här veckan, det är att ni ska göra en farmenflagga. Materialet finns här. Det är de här olikfärgade tygerna. Det sista uppdraget, det är att ni ska storstäda storbondehuset. Och där ska ni förbereda för 3 sängplatser. Ni har förstått uppdragen den här veckan? Ja, absolut. Ja. Det är jätteviktigt att alla jobbar och gör det här nu. Jag är mest stolt nu sista veckan här. Förra veckan var jag inte så stolt. Nu kan ta de här grejerna nu. Ja. Nu kommer vi kötta den här veckan. Vi kommer verkligen göra allt vi kan för att lyckas med uppdragen. Vi vill inte se en besviken igen. Och det var ju inte det som var meningen förra veckan heller. Utan det var ju mer bara att vi ville något helt annat.